Panta batterier, låt ingen skada världen. Här får du inte kasta batterier, det skadar naturen. Varför? Det är bättre att kasta dem i en batteriholk. Okej. Kom så kan jag visa dig vad det finns. Den är här borta. Ja, men vart jag tänker. Ungefär där borta om du kollar mot staketet här vid träden. Ja, där. Det är som en brunn. Gud, vad halt där. Du vet. Det är väldigt bra att panta batterier. Har du lärt dig någonting nu? Ja, att man ska panta batterier. Okej. Tack för att ni har kollat på den här videon om varför man ska panta batterier. Jag tycker att man ska panta batterier för det är redan miljön. Ja, det var fantastiskt som jag lärde. Gå runt bara. Men det är... Stopp, jag filmar nu. Kommer ni? Kommer ni då? Ska vi gå ut då? Men Nelly... Panta batterier, låt ingen skada världen. Panta batterier, hjälp oss att panta batterier. Panta batterier, panta batterier, låt ingen skada världen. Panta batterier, panta batterier.